livestreama. Du måste livestreama. Lev hundarna! Det är jävla fegisar! De försökte ta en annan väg, tror jag. De bröt oss. Så det är 100% moment just broke out of the line to attack Antifa, it seems. Livestreama! Ja, nu försöker nog NMR ta en annan väg och det är bråk med polisen som försöker trycka tillbaka dem. Jo, börja livestreama nu! Nu! Okej, han är igång. Peter, livestreama! Okej, nu var han äntligen igång. Jag försöker filma. Hej! Du, skit i Peter, vi har ingen nytta av en massa fina bilder. Vi vill ha handlingen här. Kom igen! Kom igen! Gå i den riktningen!